Känner bara Linkred så här. I det här avsnittet tänkte jag försöka bygga på med en egen Lisebergspark. Så vi ska se hur jag bygger. Så, de är borta. Då ska vi se. Jag tänker börja med att fixa berget. Då ska vi se. Här kommer den. Jag ska försöka bygga själva gatan som går över till lite över typ här någonstans. Och sen så får det bli. Så berget måste bli ungefär någonstans här och sen så bort. Jag ska försöka bygga stad runt själva parken också. Men det blir senare, det är vi långt bort. Men det är typ mina planer för allt där. Det kan bli coolt. Så då kör vi. Försöka göra berget jämnare.
Det börjar likna något tycker jag. Men stor typ. Det kanske blir lite brant, men får fixa till det mer sen. Kanske blir lite hög, va? Men det kanske blir bra ändå. Vi testar, vi får utgå från det här. Kan bli bra ändå. Jag tänkte bara platta till det lite då. Det kan bli bra, vi kör på det där. Så där någonting då.
Här uppe tänkte jag typ atmosfär och sen så bygga typ helix här bredvid. Så får jag gå runt här. Jag tror det kan bli bra. Sen får jag länge förbällning berget sen. Där sen. Det här kan bli skapligt bra. Vi kör på det. Jag tror jag bör fan börja med. Jag tror. Nu har jag faktiskt jag förberett. Här är de här sektionerna finns. Jag tänker använda den här. Den. Och den. Det är det här. Kanske den där också. Så vi börjar med den där. Jäklar vad den är stor. Om det kan gå, vi kan. Gud, så stor den här blev. Det där kommer vi fixa till nu. Det ser inte alls bra ut ju. Borde fixa ett nytt verktyg för terräng. Så man kan göra. Men lenare. För det här gör jag bara lite grann. Det är inte allt. Ja, men sådär då. Här får jag förberett typ atmosfär.
Där flyttar på. Måste jag stå en platt yt eller? Kanske borde det här med att se sina misstag och vad man ska förbättra. Allt det andra att kommer att komma på plats. Men vi börjar sådär då. Blir det typ där. 20 där. Jep, där kan jag gå. Nu börjar jag bygga upp det där. Man redigerar byggnaden lite grann. Se om vi kan hur dåligt det här berget är alltså. Ja, men så då.
Jag förstår tanken här. Här kommer jag bygga hela, sen kommer få förlänga berget ytterligare. För att få plats med de andra attraktionerna. Men det här är jag nöjd med. Rakt och fint, så få helt svänga runt och sen svänga över. Kommer vägen här bort till uppsvinget här någonstans. Den kommer bli. Ja, uppsvinget kommer bli här. Då går vi till den här där. Där har de satt ingången då. Så där har vi kön. Termosfär, så. Och sen så tänker jag bygga in Helix här. Kan börja med den här jag gör. Nej, jag skiter i den. Vi bygger inte, vi ska fixa den här varianten. Tar vi terräng. Hur ska jag få den här att följa? Så får vi en linje. Eller vad man ska säga. Som vi kan fylla ut. Sådär någonting. Då ska vi se. Kanske kan jag redigera den här. Ja, då går det. Vi får hyfsad rak linje. Nej, vi ska metall. Det var metall, ja. Så nu. Nu kommer vi få den här i linje.
Så. Det blir bra ju. Zonen är någonting. Nu har vi fått en rak. Mitt emot den där så. Vi fan tar bort det där, ursäkta. Ta bara halva trappan och se hur det blir. Matchar in resten sen. Så behöver det här se om det ser jämnt ut. Där har vi jämnt. Där har vi jämnt. Den ska vi inte ha, vi ska ha den tror jag.
Ja, den där är ju högre. Crap. Det som inte får stämma. Man måste göra rätt. Så där ja. Det här spelet tar ju väldigt lång tid, det är det som intresserar sig vid så himla roligt att kolla på när man inte kör själv. Men det blir bra ju. Ja. Har det börjat med 2 meters där. Det blir bra. Så.
Ska vi se. Så nu ska vi börja lägga tak där. Vi ser hur matchar den upp. Men se så där har vi ju starten här. Så vi börjar så där sen så. För jag får en liten kort intro hur jag bygger, själv har byggt berget och placerat ut det här. Så får ni se sen. Jag bygger mer på parken. Jag säger tack och hej så länge så hörs vi senare.